Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Och då kommer de ur svängen och har cirka 100 kvar. Starten har gått i kvällens fjärde lopp. Det börjar med galopp för 1 King Creole. Bra inledare utifrån nummer 7 Chicago Tindra. Som provar att utmana 2 Hersey's Kisses in i första sväng. 2 Hersey's Kisses, 7 Chicago Tindra. Sistnämnda som tar över täten. 7 Chicago Tindra, följt av nummer 2 Hersey's Kisses. Fram där bakom i andra spår, nummer 8 Ibrasonna som är på väg fram. Testar dessutom för täten, det gör nummer 8 Ibrasonna, får svar av 7 Chicago Tindra. 500 meters passering, kommer upp till halvvarv, kilometertiden är 12,5. Ryggledaren för 2 Hersey's Kisses, 2 ytter, 4 Mac Number. 3 på innerspår, 5 Dream of Winner, följt av nummer 3 Sixten Blixten. Fram i andra spår, längre ner som 3 ytter, 9 Svart Kronos. Följt av 6 Photo, invändigt 10 Superman Tour. Det är bakom 1 King Creole som följer invändigt i andra spår 11, Have a Good Time. Avslutar det gör nummer 12, Malte All Over. Där har ni fältet med dryga 1200 meter till mål. Där framme nummer 7, Chicago Tindra. Kommer upp för att passera 1000 meter med 8 Ibrasonna på utsidan. Varvet på 1.18. Andra ytter nummer 4, McNumber. 3 på inne nummer 5, Dream of Winner. I rygg på ledaren ut på slutrundan. Där finns nummer 2, Hersey's Kisses. 3 ytter, 9 Svart Kronos. Följde där bakom i sin tur utav nummer 6 Foto som är 4 ytter. 5 ytter för nummer 11 Have a Good Time. Följde av nummer 12 Malte All Over. Vi har dem ute på den sista bort till långsidan. 700 meter kvar. 7 Chicago Tindra allt jämt med 8 Ibrasonna. I ryggen skuggar 2 Hersey's Kisses. Andra ytter för nummer 4 Mac Number. Fram där mellan hästar nu också nummer 11 Have a Good Time. På gång ut i 3, 9 Svart Kronos, 6 Foto. Det är läget det, väl samlade. Här är V5-mans andra avdelning in i den sista svängen. Där framme i täten, 7 Chicago Tindra. Ryggledaren, det har hela tiden nummer 2 Hersey's Kisses. Som är utan spurtutrymme just nu. Vi har nummer 8 och Ibrasonna där i andra spår. Det är läget här vid upploppsbörjan. Långt ut spurtar 6 Foto. Vi har mitt i banan också nummer 4 McNumber. Luckan för 2 Hersey's Kisses. 7 Chicago Tindra leder. Här kommer nummer 2 Hersey's Kisses upp på utsidan. Det är dessa två som är jämsides 7 eller 2. Det är 2 Hersey's Kisses. Böjden 2, 7 och 5. Hersey's Kisses är uppförd av EQ Finans, Täby AB. Det är Sonny och Kerstin Olsson som äger, Nils Georg Elin tränar och Peter Larsson körde till segern. Segertiden 17.04, hederspris till segrande hästs ägare.
Ja, nu får han prata, det är helt rätt. Kerstin och Sonny Olsson som äger, Peter Larsson körde, grattis. Ja, tack så mycket. Ja, när kände du att luckan skulle komma, fanns den där, de där tankarna någon gång? Ja, man satt ju där och hoppas hela tiden för det kändes att man hade mycket kvar och så hade det gått så sakta. Så det var ju svårt att ta någonting sista biten när luckan. Otroligt långsamt andra 500 på första varvet. Ja, det var gåsamarsch på stället kan man säga. Och redan från start här då, så var du inne på att ta ledningen, men det var små marginaler. Ja, men jag kände det. Jag kom Ibrason och gick i felfritt så jag tänkte jag kanske lika bra att släppa åt den där Chicago Tindra då. Då tänkte du att? Vid tempo, tror jag. Och det blev det ju en bit. Ja, det var det till slut då, i alla fall. Du, vad säger du när luckan kom då? Vad var feelingen under vägens gång? Jo, han kändes jättefin hästen. Han var kanonfin i värmningen och jag hade stora förhoppningar för det faktiskt. Vad roligt. Den här känns ju som att den kan räcka andra dagar än de här också. Jo, absolut. Han har haft lite bakflytt på slutet. Härligt, grattis. Tack. Vi tar ett ord med Sonny också tycker jag och passar på att gratulera. Eller vem är det som är presstalesman, höll jag på att säga? Ja, det är väl jag det. Okej, grattis Sonny. Tack så bra. Vad säger du? Ja, det är en fantastiskt fin amatörhäst här som haft lite otur tycker jag. De startade han har fått bra lopp någon gång när han varit sjuk och han kanske inte kommer att vinna så mycket lopp, men jag tror också att han kommer att tjäna väldigt fina pengar, särskilt om man får gå på innerspår och inte behöva göra så mycket lopp. Som idag? Det är jättefin travare. Nu var ju 18 första varvet. Det är helt iskallt, tror jag i alla fall. Ja, att skulle gå och ta en längd, ja. Ja, precis. Men vad kul då, att ni börjar få snurr på den här nu. Ja, det är, vi har haft mycket hästar genom åren och det här är faktiskt den enda hästen var kvar nu, så att det är kul att jobba med den här. Det förstår jag, Sonny. Stort grattis och lycka till framöver. Ja, jag måste skicka en eloge till Peter också som alltid ställer upp när man vill ha hjälp. Härligt. Hoppas att den hälsningen går fram där också, Sonny. Grattis. Tack. Segerdefilering, Hershey's Kisses och Peter Larsson.